Det är underbart att få vara här tillsammans med er den här helgen. Som Sune nämnde så är jag här för att göra en miniserie, Nycklar att förstå Bibeln. Och hittills har vi pratat om generella principer kring bibeltolkning och lite information om hur man kan tolka de här profetiska böckerna och visdomslitteraturen som Ordspråksboken. Och igår kväll tittade vi på lagarna i Bibeln och tittade på hur kärleken är den grundprincipen under alla lagar. Att det är det som lagen i Bibeln egentligen handlar om. Så idag kommer vi att fortsätta och under predikan tittar vi på just Saltaren. Och sen ikväll kommer vi att titta på berättelser i Bibeln, vilket är en av mina favoritdelarna. Så det är väldigt härligt att vara tillsammans med er. Vanligtvis är jag lärare i en bibelskola, men istället för att ha elever på den här bibelskolan på plats den här gången så är vi ute och reser runt i församlingarna, vilket är varför det står Bibellinjen on the road där. Så idag kommer vi att titta på hur Saltaren kan hjälpa oss att ha en djupare och mer ärlig relation med Gud. Men innan vi dyker in i Guds ord skulle jag vilja be tillsammans med er. Herre, jag vill tacka dig för ditt ord. Jag vill tacka dig för vad du vill säga till oss idag. Jag vill be att det jag ska säga ska ära dig. Och att du ska tala till oss genom din heliga anden. I Jesu namn. Amen. Saltaren är en av våra mest älskade böcker i Bibeln. Om man köper en bibel i mindre format så brukar det innefatta Nya testamentet och Saltaren. Faktumet var att en kvinna kom fram till mig igår kväll på vår möteserie och visade mig just en sån bibel som hade Nya testamentet och Saltaren. Och det är inte svårt att förstå varför Saltaren är så älskad. Det finns massor av vackra och trösterika texter i Saltaren. Och många av oss har våra favoriter som vi återkommer till gång på gång. Som vi kanske till och med har memorerat. Och ni kanske la märke till att de sånger som vi har sjungit hittills idag kommer från Saltaren. Min hjälp kommer från Herren som har skapat himmel och jord. Herren är min starkhet och min lovsång. Otroligt vackra texter. Här är några till av mina favoriter. Saltaren 26 och vers 2. Gud är vår tillflykt och vår styrka. En hjälp i nöden som aldrig svikit. Kanske några av er har memorerat den. Jag har återvänt till den gång på gång. Eller den här. Jag ser upp emot bergen. Varifrån ska jag få hjälp? Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Och det var just den vi sjöng som jag nämnde tidigare. Eller den här. Herren är min herde. Ingenting ska fattas mig. Även personer som inte brukar läsa Bibeln har hört talas om psalm 23. Det är en psalm som läses i alla möjliga sammanhang. Många har memorerat det som barn och man hittar sån tröst i den. Samtidigt som det finns allt det vackra i Saltaren, allt det trösterika, så finns det en mörk sida i Saltaren. Det finns en hel del i Saltaren som vi brukar aldrig någonsin läsa i våra gudstjänster. Faktumet är att mycket av de här psalmerna skulle vi inte anse vara rumsrena eller passande för gudstjänster. Och det låter väl väldigt konstigt, eller hur? Hur kan en del av Guds ord, Bibeln, vara opassande i en gudstjänst? Och det som gör det ännu mer konstigt är att Saltaren var Israels psalmbok.
Vi sjunger ur den här röda psalmboken bland annat, men Psaltaren var Israels psalmbok. De sjöng de här sångerna när de gick till templet och när de tillbad tillsammans i olika sammanhang på olika högtider. Och hur kommer det sig att de tyckte att man kunde sjunga dessa sånger på sin gudstjänst, men vi skulle ha svårt med det? Ja, jag tänkte att vi skulle titta på några av dessa psalmer som vi kanske inte brukar läsa på en gudstjänst. Här är en. Min skuld har växt mig över huvudet. Den är en börda för tung för mig. Mina sår stinkar och varas för min dårskaps skull. Jag är krokig och böjd. Dagen lång går jag sörjande. Höfterna brinner av smärtan. Ingenting är helt i min kropp. Jag är kraftlös och krossad. Jag skriker ut mitt hjärtes jämmer. Herre, du känner min längtan. Mina suckor når fram till dig. Mitt hjärta bultar. Mina krafter sviker. Mina ögons ljus har slocknat. Mina vänner och grannar skyr min plåga. Mina närmaste håller sig borta. När jag läser det här så känns det som det är lite mer information än jag hade ville ha kanske om hur den här personen mådde. Jag vill inte veta hur deras sår varas. Och kanske inte helst i en gudstjänst sammanhang. Eller den här. Hur länge ska du glömma mig, Herre? Hur länge ska du dölja ditt ansikte? Hur länge ska tankarna mala, mitt hjärta ängslas dag efter dag? Hur länge ska min fiende triumfera? Se på mig, svara mig, Herre, min Gud. Så den här personen anklagar Gud för att de har glömt dem och döljt sitt ansikte. Men det blir ännu värre. Men nu har du stött bort och förnedrat oss. Och den här personen pratar till Gud. Du drar inte i fält med våra herrar. Du lät fienden driva oss på flykt och våra motståndare fick plundra. Du gjorde oss till slaktfård och skingrade oss bland folken. Du sålde ditt folk för ingenting och gjorde dig ingen förtjänst. Vi utsatts för detta fast vi inte glömt dig och inte svikit förbundet med dig. Det är din skuld. Den här psalmisten säger detta till Gud. Det är din skuld att vi ständigt dödas, att vi räknas som slaktfår. Personen säger Gud, det är helt och hållet ditt fel att det går så dåligt för oss. Nej, nu undrar jag, hur skulle det kännas då om någon som skulle ha en sån här speciell musiknummer här i gudstjänsten skulle stå upp hit och sjunga om deras krämpor? Och eller skulle anklaga Gud för allt det hemska som hade hänt under veckan? Det kanske inte skulle kännas som ett musiksticke som vi skulle vilja säga amen på slutet. Men det blir faktiskt ännu sämre än så. Det är den psalmen som jag ska läsa nu. Gud krossar tänderna i deras mun. Och det här pratas om fiender till den här personen då. Bryt lejonen käkar, Herre. Låt dem försvinna likt vatten som rinner bort. Likt gräs som trampas ner och vissnar. Likt ett oförgånget foster som löses upp. En dödfödd som aldrig får se solen. Må han rycka bort dem i vrede innan det brett ut sig som törnsnår. Det rättfärdiga gläds när han skådar hämnden. Va? Han ska vada i det gudlöses blod? Då ska människorna säga att det rättfärdiga får sin lön. Ja, det finns en Gud som dömer på jorden. Alltså, vad händer med älska dina fiender och gör gott mot dem som gör gott mot dig? Det här är i samma bibel. Förstår ni nu varför vi inte ofta sjunger de här psalmerna eller pratar om dem i gudstjänst sammanhang?
Kan ni tänka er att gudstjänstledaren skulle säga, nu tar vi om refrängen en gång till och klämmer in ända från tårna? Nej, vad hemskt. Men ändå så finns dessa texter i vår bibel. Varför? Varför finns dessa texter i vår bibel? Hur kan Gud ha lett såna här hemlisna, hemska saker hamna där, tänker man. Ja, vi brukar säga att Bibeln är Guds ord till oss. Men när det gäller Psaltaren så är det mycket våra ord till Gud. Psaltaren är bönor och sånger som har skrivits av människor till Gud. Och de här människorna var långt ifrån perfekta, det ser vi, eller hur? Det är människor i olika stadier av andlig mognad som kommer från olika situationer. Som brottas med olika saker, människor som oss. Så de här bönerna är våra ord till Gud. Och psalmerna är inte bara böner som man tänker så. De har också poetiska verk, musikaliska verk. Och då är det vackra i hur de har tänkt att ta fram känslorna. De är poetiska, de använder parallellismen och metaforer och överdrifter. Krossa tänderna i någons mun, usch. Men jag tror att det är menat som en överdrift. Och det som är underbart med Psaltaren är inte det här med de bokstavliga tolkningar. Utan det är skapat att väcka reaktioner, att uttrycka känslor, att visa vår inre liv. Och det här vet vi på sätt och vis att man inte ska tolka psalmerna helt bokstavligt. När vi läser att Herren är vår herde så tänker vi inte på att oj, det betyder att jag är ett får. Utan vi vet att vi är människor. Och när vi läser om att Gud som vår herde ska leda oss till vatten och gröna ängar så vet vi att det betyder inte att vi ska nu börja gå ut och äta gräs utan det betyder att Gud ska ta hand om oss och våra behov precis som en herde tar hand om sina får. Så på något sätt så vet vi att vi ska inte ta allt detta bokstavligt. Att vi inte ska bygga våra lärosatser och sånt på psalmer och det är ju tur. Bättre att bygga vår tro på det som Jesus sa om hur man ska behandla sina fiender än det som den här personen skrev om. Men så syftet med psalmerna är inte teologi och moral. Det värdet ligger i öppenheten. I hur författaren vänder sig till Gud med alla sina känslor. Med alla sina tankar, även hat och frustration och besvikelse. Och Gud valde dessa brutalt ärliga, hemlisna ord som en del av Guds ord tillbaka till oss. Och vad säger det om vad Gud önskar från oss? När vi tillber honom. Jag tror att han önskar att vi ska komma till honom som vi är. Att vi ska vara helt uppriktiga och öppna med det som faktiskt händer inom oss. Att vi ska kunna komma till Gud med alla våra känslor. De goda och de dåliga. Och Psaltaren kan hjälpa oss att uttrycka våra känslor. Att förstå att vi kan komma till Gud med alla våra känslor. Och jag sa i barnens stund att jag kunde inte lura min mamma. Vi kan inte lura Gud heller. Han vet om vi känner hat i vårt hjärta. Han vet om vi önskar att hämnas på någon. Han vet om vi känner oss fullständigt besviken och
vill anklaga honom för allting. Han vet det redan. Varför ska vi låtsas om det då? Och om vi tycker att de här känslorna, det här hatet eller hämnd eller vad det nu handlar om, vi tycker att de här känslorna är dåliga, borde vi inte ta dem till Gud? Vart annars ska vi ta dem? Vart annars ska vi få förlåtelse och hjälp att kunna helas och gå vidare? Om vi inte tar känslorna till Gud. Det är han som har makten att förändra våra hjärtan. Att ta hand om de här känslorna och leda oss vidare. Vart ska vi annars gå med allt det där onda om vi inte tar det till Gud? Han är den enda som kan lösa detta. Så jag vill ge er två utmaningar. Den första utmaningen är till församlingen. När vi kommer till gudstjänsten så sätter vi på oss fina kläder och ett leende. Och vi önskar varandra glad sabbat. Och det finns ingenting fel med det. Tvärtom, det är fantastiskt bra att göra det. Men vi behöver också komma ihåg att för en del av personerna som sitter här, kanske även idag, så är det inte en glad sabbat. Man kanske har bett och bett och bett till Gud och upplever att han är bara tyst. Man kanske har förlorat någon man älskar. Man kanske är arg och ledsen och besviken och djup sorg. Och på något sätt behöver vi skapa en familj där båda dessa saker är okej. På något sätt så ska vi fira det nya liv som har kommit till i församlingen, som vi gjorde idag vid barnens stund. Och samtidigt skapa utrymme för personer som kanske sörjer för att de har förlorat någon. Eller kanske inte kan få barn själva. Och som familj så behöver vi kunna berätta om våra fantastiska bönesvar, samtidigt som vi skapar utrymme för de personer som faktiskt har bett om helande för någon i deras närhet. Och de har inte blivit helad. Och vi behöver skapa utrymme för att glädjas tillsammans när två personer säger ja till varandra och visar deras kärlek genom ett firat bröllop. Samtidigt som vi inte glömmer bort dem som kanske har sett deras äktenskap och allas deras drömmar och längtan gå i kross. Som en familj så måste vi på något sätt hitta ett sätt att erkänna att det finns både glädje och sorg ibland oss. Varenda gång vi samlas. Och det här är inte lätt. Det är inte lätt att göra det i en och samma gudstjänst. Men det krävs att församlingen har en öppenhet. Och det är inte bara är pastorn eller ledarna i församlingen som försöker skapa det. För att människor ska känna att jag kan komma till kyrkan, jag kan komma till Gud om allt är perfekt. Och när det inte är det. För ni förstår, Israel, när de samlades, de erkände att ibland gick inte allt bra i livet. När de sjöng dessa psalmer vid gudstjänstsammanhang. Så kan vi, kan församlingen här, kan vi också på något sätt erkänna att ibland är livet väldigt svårt. Att det inte bara är guld och gröna skogar alltid när man är kristen. Jag vill lämna er med den utmaningen att fundera hur ni här i Göteborg kan skapa plats för hela familjen och allt som händer. Sen vill jag ge er en personlig utmaning. Våga vara en psalmist och be ärliga böner. Som sagt så vet Gud allt detta. Han vet om du är arg på någon och känner
känslor av hat eller hämnd. Våga ta dessa saker till Gud. Våga berätta för honom hur du känner dig. Komma till honom, för det är oftast det första steget i helande. När jag och min man gick igenom en väldigt svår tid för 4 år sedan, så fick jag den här boken av någon. Det heter Gud i tyst läge, och det handlar om obesvarad bön. De gånger när man ber om man inte tycker att man får det man ber om. Och han berättade i den här boken om en ung kvinna som försökte få barn men kunde inte. Äntligen så blev hon gravid efter ett provrörsbefruktning. Men så dog tvillingspojkarna. Och hon nästan dog också när hon var i den 22 veckan. Och i sin sorg efter det här så fick hon rådet av någon att hon skulle skriva till Gud och uttrycka hur hon kände sig. Och den här bönen som Cecilie bad den 23 januari 2005. Och den här är som en del av det vi läste. Det är inte så där rumsren. Kära Gud, jag förstår egentligen inte längre hur jag ska prata med dig. Men jag har blivit tillsagt att jag borde försöka. Ända sedan du tog pojkarna ifrån mig har jag stängt av hela mitt känsloliv. Varför skulle jag släppa in dig i mitt hjärta igen när du har behandlat mig så illa? Hur kunde du överge mig på det där viset? Det här brevet till dig är bara en övning, ett försök att få kontakt med dig. Men akta dig om du kommer för att träffa mig. Jag kan skrika riktigt högt och jag har ett och annat att säga dig. Om du stod här framför mig skulle jag slå dig. Jag vill säga åt dig att gå iväg, att lämna mig i fred. Men egentligen vill jag bönfalla dig att stanna kvar här hos mig. För trots att min älskade står här tillsammans med mig, trots mina fantastiska vänner och mitt stödteam från internet, så har jag aldrig någonsin känt mig så ensam. Så stanna kvar här din. Stanna kvar och gör allting bättre. För det gör så ont. Cecilie. Det här är kanske en modern psalm. Ett brev till Gud med alla riktiga känslor. Även svordomar som inte finns i boken heller. Och vad hände när Cecilie vågade be på det här sättet? Ja, i sin ångest efter att hon hade förlorat pojkarna så letade hon upp en kyrka. Och hon hittade Gud. Och så småningom så har hon möjlighet även att, eftersom hon har gått igenom en sån stor sorg, att kunna finnas där för andra personer som har gått igenom stora sorg. Att kunna öppna upp sig och berätta för Gud att så här är jag. Gjorde att hon kunde komma till honom. Lämna över det ilska och få helande. Och jag känner igen mig i detta. För drygt 4 år sedan så förlorade jag och min man vårt barn när jag var 8 månader gravid. Och detta efter vi var så övertygade att Gud ledde oss till att bli förälder. Och att det här barnet var ett bönesvar. Och det var tufft. Vi kunde inte förstå vad som hade hänt. Eftersom det verkade som Gud ledde åt det här hållet. Och sen miste vi barnet. Det var mycket ilska. Och det var svårt när man gick till kyrkan och hörde om hur alla andra verkade få bönesvar. Men vi hade inte fått det.
Men den här kunskapen, så att jag kunde komma till Gud med alla mina känslor, är en av de saker som gjorde att jag behöll min tro på honom. Att jag kan stå här idag fortfarande och säga att han är en god och kärleksfull Gud. Den kunskapen att jag kunde ta allt till Gud gjorde att jag kunde släppa det och låta honom hela mitt hjärta. Visst, sorgen finns kvar, men inte den här bitterheten som många gånger annars döper människor. För jag gav den till Gud. Så min fråga idag är, vågar du vara en psalmist och be ärliga böner? Vågar du ta till Gud allt som finns i ditt liv? Får man be såna här hatiska, hemlisna, själviska, felaktiga böner? Psaltaren säger ja. Psaltaren säger, kom till mig med allt vad som finns i ditt hjärta. Ge det till mig och låt mig ta hand om det. Det är det första steget till helande och återupprättande. Så vågar du idag vara en psalmist och be ärliga böner?